träffar mycket av de här utsatta barnen varje dag. Så därför känns det kul att genom det spelet som jag älskar att på så sätt kunna hjälpa till. Jag kan göra någonting roligt samtidigt som jag gör en bra insats. Just att Jonstress inte har några omkostnader överhuvudtaget, så det är otroligt fascinerande. En av mina bästa vänner, Maria, hon frågade mig om jag ville vara med och i den här välgörenhetsdagen för Jonstress, och då sa jag ja direkt och bokade in i min kalender. Så för mig var det bara att jag visste klart att jag kommer. Jag tycker att golfen betyder för mig, det har varit ett sätt för mig att växa. Jag har följt Jone och hans gäng ett par år och det de gör är helt fantastiskt. Och att bara kunna hjälpa till lite grann, lite här och lite där. Och många kan tänka så blir det ju väldigt bra i slutändan. Så det känns fantastiskt, det är en ära att få vara med.